Nu håller solen på att gå upp över Ringhals och vi fyra Greenpeace-aktivister har varit här i snart 27 timmar nu. Igår så cirkulerade de flera gånger med helikopter över området, men de har inte hittat oss. Och det är väldigt oroande att säkerheten är så dålig som den är nu. Och det tillsammans med många andra brister och fel och olyckor och misstag som har skett på våra svenska kärnkraftverk, så kan inte vi annat än att säga att de måste stängas ner genast.